nät. Vi har behärskare i någon sträng teknik. Vårt lilla hus, om du ser en ute, det står där ute med. Matchen börjar nu! Ja! Snöten som är det lik. Nej, men nu! Nu! Bara skott på snöten som är det lik. Allt är... Det var det. Ingemar! Det var det. Good job.